ni ska teamflasha henne och hjälpa mig. Jag ska flera frags mot henne. Ja, men okay. vi kör så här, följ efter mig tiden. Jag kör skuld bara. Alla ställer ju Gabby, okej? Ja. Nej, ska, nej. Det är värsta julmarknaden nu, så alla ska ställa Gabby. Jag hör er! Jag hör vad ni säger. Fuck. Oops. Thank you, Kim Joseph. Thank you! Mirage! Yeah, Johan! Yeah! Oh yeah. Burn!